Många elever tycker att matematik är ett väldigt roligt ämne. En del elever tycker kanske inte det, men de har alla möjligheter att lära sig matematik om man bara får en tillräckligt god undervisning. Den forskning jag håller på med handlar väldigt mycket om att studera relationer mellan den undervisning eleverna får och elevernas lärande. De barnen som lyckas med addition och subtraktion väl, de kan se tal som strukturer. Medan elever som inte lyckas lika väl ser talen som enstaka enheter. Kan vi få en undervisning som får eleverna att få syn på det här att tal kan vara delar av andra tal. Som att i 7 finns det en 2 och en 5. Då kan eleverna använda sig av den kunskapen även inom högre talområde. Och inte fastna i det här vad vi kallar för enstegsräkning. Att man räknar ett steg bakåt i subtraktion eller ett steg framåt i addition. För det är inga utvecklingsbara strategier. Utan vi vill att eleverna ska lära sig att hantera tal som delar. För då kan de också lösa svårare additionsproblem och svårare subtraktionsproblem. Den forskning jag gör jag tillsammans med lärare i klassrummet. Vi tar reda på vad eleverna kan och följer elevernas utveckling. Och vi får väldigt goda resultat. Vi får mycket fler elever som lär sig det de ska. Grunden i matematikundervisningen är väldigt viktig. Och om eleverna får med sig den här goda grunden och kunna se de här talstrukturerna tidigt och ha med sig dem hela vägen, då kommer vi få fler elever som lyckas i matematik.